Avslöjad i sandlådan av Noah Frum. Jag befinner mig på lekplatsen Det är en solig vårdag och jag är här med min dotter Det är lite för kallt för att stå still och sanden är frusen och alldeles för hård för att gräva i Jag drar upp dragkedjan på jackan Vad gör jag här? tänker jag Medan min dotter verkar tycka att det är rena rama himmelen Rastlösheten sprider sig och jag famlar efter min mobil varför är det så krävande att vara med mitt barn? Varför ser jag fram emot att säga hejdå till min lilla familj på morgonen? Kasta mig i bilen på väg för att sjösätta nästa arbetsprojekt? Varför är det så skönt att äntligen säga godnatt till mitt färdiglekna, färdigätna och pyjamasklädda barn? Varför njuter jag som mest av mitt barn när jag ser henne sova? Jag kommer på mig själv med att skämmas över att jag står här med mobilen på lekplatsen. Jag borde istället hjälpa min dotter att klättra upp i den där alltför höga klätterställningen där borta. Skam. Otillräcklighet. Min dotter har verkligen förmågan att ta mig till slutet av mig själv. I hennes närvaro upptäcker jag hur lite närvarande jag är. Hur lite jag uppskattar nuet och min borttappade förmåga att beundras av livets små mirakler. Hon triggar en ständig upplevelse av kognitiv dissonans. Jag upplever ständigt gapet mellan allt jag vill vara, men inte är. Hon sticker hål på min självbildsbubbla av att vara älskande, fascinerad och engagerad förälder. Det är som att mitt barn är en spegel från vilken jag rymmer för att slippa möta mitt splittrade, otillfredsställda jag. Och här står jag nu på lekplatsen och tittar in i spegeln och ser vem jag verkligen är. Kan det vara så att min dotter inte har förändrat mig utan endast förstorat vem jag egentligen är? Om det är så, så skulle rastlösheten jag upplever kunna vara en förstoring av det faktum att jag är osäker på mitt värde. Jag är så van att ägna mig åt aktiviteter som realiserar min omgivningsprisade ideal. Och ju mer jag presterar i linje med det prisade idealet desto mer upplever jag känslan av att vara rätt, värdefull och till och med värd att beundras. Kanske är det därför jag inte vill vara på lekplatsen. Jag är beroende av aktiviteter som bekräftar mitt värde. Jag vill naturligtvis inte säga att tiden här är bortkastad, men den bidrar inte till min upplevelse av värde och jag blir definitivt inte mer värdefull på arbetsmarknaden. Snarare tvärtom, jag känner mig i omsprungen, som om verkligheten springer vidare utan mig. Är det därför jag vill att klockan ska slå fem, så att vi kan gå hem och se på Pippi och äta kvällsmat och göra kväll? Är det därför jag längtar efter mitt arbete så mycket, som jag egentligen inte ens gillar? För utan mitt arbete, vem är jag då? Vem är jag då i samhällshierarkin? Vad händer? Min dotter vänder upp och ner på mig. Tänk om min dotter är mitt livs största visselblåsare och avslöjar mig totalt. Jag känner mig bara värdefull så länge jag lever upp till samhällets betingade ideal. Jag är en religiös stackare, det är vem jag är. Det marknadsförda idealet är min gud och mitt jobb är mitt altare på vilket jag offrar allt, hela mitt liv. Jag prisar Gud minst åtta timmar varje dag för att säkerställa att jag inte hamnar i helvetet där bara människor utan likes brinner i obetydlighetens lågor. Och helt plötsligt så ser jag hur hela min skolgång och utbildning har handlat om hur jag på bästa sätt ska kunna tillfredsställa normguden som håller hela min framtid i sina händer. Och människor jag har träffat har berättat för mig om himmelen. Det verkar vara en underbar plats och om jag bara offrar ordentligt och tillfredsställer normguden så kommer jag också att få bo där. Där kommer jag få bilen, semestern och huset och andra människors bekräftelse. I himlen är det alltid sommar och man behöver inte lyfta ett finger. Förutom när man spelar golf förstås. Åh, store Gud, visa mig nåd och led mig på rätta vägar som leder till bekvämlighet. Plötsligt känner jag hur det vibrerar i fickan och något väcks inom mig. Kanske är det kunden som lovade att ringa i fredags? På displayen står det mamma. Hoppet jag har känt en sekund tidigare försvinner. Är det kanske min tro och min gud som gör att jag inte har tid med min familj? Mitt vedertagna ideal gör att mitt barn nästan blir till min fiende. Hon tar ju mitt jobb ifrån mig. Hon känner inte min gud. Jag blir frustrerad och irriterad och vill så fort som möjligt tillbaks in i säkerheten, in i templet, in till min prestationsorienterade religion. Jag vill ha kontroll. Det är bara genom att bli mer lik idealet som, som jag kan bli belönad. Och ju mer lik idealet jag blir, desto mer får jag betalt. Och med min lön kan jag köpa beviset på mitt värde. Materiell framgång, det är biljetten in i det allra heligaste. Titlar och ägodelar. Det blir tomtens okej-stämpel okay på min rumpa och jag vill ha den stämpeln. Det jag har, har blivit vem jag är och för att få det så måste jag prestera. I spegeln som springer runt på lekplatsen uppdagas en påtaglig sårbarhet. Jag är ju allt annat än resilient. Mitt värde är förankrad i något som kan tas ifrån mig på ett ögonblick. Min upplevelse av värde har kommit att spegla konjunkturen. Vad händer om jag blir sjuk? Min identitet hänger i materialismens sköra tråd. Frågan är inte om, utan när den brister. Och vem blir jag då? Uppslukad av min tankeresa känner jag hur pulsen ökar. Bakom min så kallade stress och rastlöshet verkar det gömma sig en rädsla. Jag är rädd. Rädd för vad som ska hända om jag inte lever upp till samhällets ideal. Rädd att bli betraktad som Värdelös! För vad gör man med sånt som är värdelöst? Inte undra på att min favoritlåt är från Håkan Hellström och innehåller strofen Ge mig något som tar mig härifrån. Mat, sex, underhållning. Bara jag slipper tanken på att bli värdelös. Jag vill bara rimma Så när jag inte jobbar så rimmer jag. Solens strålar har börjat värma upp marken och sandlådan börjar tina. Några fler barnfamiljer anländer till lekplatsen. Min dotter har inte upptäckt dem än. Skönt, tänker jag. Hoppas hon inte vill låna deras hinkar. Plötsligt slås jag av en flummig tanke. Tänk om mitt barn är ett bättre ideal att följa? Barn är så fascinerande. Ordet främling finns inte och alla på lekplatsen är en potentiell vän. De omfamnar äventyr och erövrar ständigt nya sidor av vad det innebär att vara människa. Så länge vi inte lär dem vad misslyckande så vågar de kasta sig ut i det okända och försöka. De lär sig och utvecklas utan gräns. De tror sig inte veta hur verkligheten är förskaffad och förblir därför öppna för det nya. Deras verklighetsbild expanderar kontinuerligt och inkluderar alla deras drömmar. Kunskapen, som de älskar, blir till ficklampor som lyser på värde i verklighetens mörka gruva och värdet de hittar blir värdet de delar. De tror att de kan flyga, de förlåter sju gånger 77 gånger och de är nyfikna och vågar ifrågasätta det de inte förstår. Man blir som man umgås. Kanske jag borde umgås mer med min dotter? Tänk om jag borde komma till lekplatsen lite oftare? Kanske skulle det blottlägga något som jag ännu inte upptäckte om mig själv, något hållbart, oberoende omständigheter? Något som aldrig kan ta sig från mig. Något som jag är och som bara behöver upptäckas. Kanske har hon fattat något som inte jag har fattat. Typ som att klätterställningen inte är för hög. Hon behöver bara min hjälp. Medan jag strävar efter att bli oövervinnelig så har hon förstått att vägen till nya höjder är genom gemenskap, sårbarhet och modet att be om hjälp. Tänk om min tid i denna förfrusna sandlåda inte är ett slöseri, inte en transportsträcka på väg tillbaks till mitt riktiga liv. Tänk om det istället är livets bästa utbildning. Tid med en läromästare som har ett sinnelag fritt från begränsning, bitterhet och rädsla. Jesus ska ha sagt vid ett tillfälle, var som barnen. Kanske måste jag mogna och lära mig bara vara på en lekplats och njuta av sol och frusen sand.